Vilket värde har X? och Det här är också en här klassisk uppgift. Jag har tre stycken 3 upphöjt till 300. Så En upprepad addition kan jag skriva som en multiplikation. Så 3 upphöjt till X kan jag skriva som då 3 multiplicerat med 3 upphöjt till 300. För jag har ju tre stycken sådana där. Tre gånger den där. Och Tre det kan jag skriva som 3 upphöjt till 1. Så här är då 3 upphöjt till x är lika med och så använder jag potenslagarna för det här och då adderar jag exponenterna. Så det här blir då 3 upphöjt till 300 plus 1 det är 301. Och eftersom baserna är lika stora så måste exponenterna vara lika stora så x är lika med 301.